Heißer, so, nun, wie spiele Musiken? Ja, fantastisch. Till was finger. Ja, so, uns gut, den ersten schreibe ich sete elle fingerne po tangentane, uns gut, ja. Liso mai, ob wie go op und nerv. Vi tar det med vänstra. Man ska huska när vi beveger fjärde och femte finger. Ja? Det beveger lite samman. Så hvis de går upp samman, det är fint. Ja? Så vi går. Husk, vi spelar musik. Vi skal gøre det tre gange. Tak for nu.